Hej och välkommen. Jag tänker att gå igenom nationella prov i matematik. Den här gången är för årskurs 9, vårtermin 2013. Jag har tänkt att varenda uppgift jag ska gå igenom dem, även de enklaste. Och varenda uppgift ska vara ett videoklipp. Men jag ska sätta in dem i en och samma playlist när jag ska publicera dem på YouTube. Här på YouTube. Så häng med. Och vi börjar direkt nu med uppgift nummer ett. Så har vi här uppgift nummer ett nu då. Så har vi 2,35 subtraherar med 0,5. Vi behöver ingen miniräknare här. Många använder en annat sätt att räkna. Men den som jag tycker att lättast att räkna är att använda vertikal sätt att räkna. Till exempel jag skriver här 2,35. Sen skriver jag här 0,5. Men det finns ingen under 5 här är, eller bredvid 5 här är. Det finns ingenting. Så jag brukar skriva 0. Nu är jag redo. Det minus där. Okej, så 5 så 3 med 0 är 5. Så 3. Subtraherar med 5 är, kan vi inte den, så vi måste låna. Så har vi 13, minus 5 är 8. Vi har lånat ut 1 där, så vi måste kryssa den så att vi får 1 där uppe. Så 1 minus 0 är 1. Så skriver man i svaret här 1,85.